Tack fru talman och tack migrationsministern för svaret. Och låt mig börja med att prata lite om de här fakta som Morgan Johansson nämner i sitt svar. Sysselsättningsgraden i Sverige är en av de bästa i världen. Men, och det kommer ju alltid ett men, det är stor skillnad mellan inrikesfödda och utrikesfödda. Inrikesfödda ligger på runt 85% i sysselsättningsgrad, medan de utrikesfödda landar på runt 67%. Eller för att uttrycka det på ett annat sätt, hade de utrikesfödda varit ett EU-land så hade de varit bland de absolut sämsta i EU när det gäller sysselsättning. Samma förhållande föreligger när det gäller arbetslösheten. Majoriteten av alla arbetslösa och en absolut majoritet av alla långtidsarbetslösa är utrikesfödda. Och så har det varit under många år. Trots alla miljarder som har östs ner i olika integrationssatsningar så fortsätter det här gapet att vara enormt. Och, fru talman, man ska ha klart för sig att sysselsättning och arbete inte är vad ministern försöker få det att låta som rent statistiskt. Det räcker med att arbeta en enda timme under en vecka för att vara i arbete. Och här räknas även olika typer av bidragsjobb in. Om man istället tittar på hur många som faktiskt kan försörja sig själv utan bidrag från skattebetalarna, då är siffrorna helt annorlunda. Forskning från både Entreprenörskapsforum och Handelns forskningsinstitut visar att skillnaden är enorm mellan just sysselsättning och självförsörjning. Även om det bara tar i genomsnitt 4-5 år innan hälften av de utrikesfödda kommer i arbete, så tar det från 12 till 15 år innan hälften av dem uppnår självförsörjning. Den andra halvan blir i praktiken aldrig självförsörjande. Tittar man lite noggrannare på de här fakta som migrationsministern presenterar så är de ju i bästa fall naiva och i värsta fall medvetet missvisande. Och det är precis det här som gör att regeringens konsekvensanalys är ihålig och undermålig. Man väljer bort fakta som inte passar in i den bild som man vill måla upp. Det finurliga med regeringens konsekvensanalyser idag som Morgan Johansson hänvisar till, det är att man enbart jämför med vad en återgång till den gamla utlänningslagen, alltså före 2015, skulle innebära. Alltså, i praktiken, så länge vi inte tar emot fler än 160 000 asylsökande som vi gjorde under 2015, så är allt frid och fröjd. Och märk väl, fru talman, att det här är någonting som flera remissinstanser faktiskt har anmärkt på. Sverige är det land i Europa som gett asyl åt flest per capita, kanske till och med i hela världen, under 2010-talet. Enligt Eurostats uppgifter så har vi vunnit guld i den här kategorin i medaljligan 3 gånger, silver 4 gånger och brons 1 gång. 2019 var första gången på hela decenniet som vi faktiskt hamnade utanför prispallen. Och då hamnar vi på plats 8 av 27. Samtidigt, fru talman, så lägger den svenska regeringen förslag på nya uppluckringar inom migrationspolitiken. Det räcker alltså inte med de nivåer som har cementerats under åren före corona på mellan 20 och 25 000 asylsökande. Och då är förstås inte den stora kategorin anhöriga inräknade där heller. Fru talman, det är inte svårare än så här. Ökar pull-effekterna för asylrelaterad invandring, då kommer den asylrelaterade invandringen att öka. Och den fråga som Morgan Johansson måste svara på, det är ju hur mycket det kommer att öka med regeringens förslag. Och vilka praktiska konsekvenser det kommer att ge i ett redan splittrat och segregerat Sverige. Tack. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Man hör ju här att Jonas Andersson, han är ju tillbaka i sitt favoritämne. Och det är ju att skrämma folk för invandrare. Det är ständiga diskussioner som man hör från det hållet. Och nu handlar det om att man ska så misstro om våra konsekvensanalyser och på något sätt måla upp en bild av att nu kommer det att öka och nu blir det fler och nu ökar kostnaderna och så här. Kanske skulle Jonas Andersson ibland fundera över sin egen förmåga att analysera framtiden och förutspå den. För den har ju inte varit så bra. För 5 år sedan så var vi mitt uppe i en flyktingkris. På ett år så kom det då 163 000 asylsökande, precis som Jonas Andersson säger. Så mest 10 000 i veckan. Vi vet att det ledde förstås till stora påfrestningar. Vi fick strama åt reglerna, vilket vi ju gjorde, på ett sånt sätt så att vi skulle kunna få kontroll. Och det gjorde vi, och nu är vi då i en situation där vi har det lägsta antalet asylsökande på 20 år i Sverige.
Vi är alltså igenom den flyktingkrisen och vi säger att vi ska inte tillbaka dit. Men jag glömmer ju då inte heller vad domedagsprofeterna i Sverigedemokraterna sa 2015 och 2016. Då stod ni och sa att nu kommer statsfinanserna att haverera, nu kommer arbetslösheten att öka, nu kommer socialbidragstagandet att raka i taket. Det var ju så ni sa då. Nu vet vi ju efter 5 år hur det verkligen gick. Förra mandatperioden så sjönk arbetslösheten. Förra mandatperioden så sjönk socialbidragstagandet. Förra mandatperioden så sjönk statsskulden med 130 miljarder kronor. Vi gick ur förra mandatperioden med den lägsta statsskulden sedan 1979. Och trots flyktingkrisen. Så allt det här som vi hörde Sverigedemokraterna förutspå för 5 år sedan, det slog ju inte in. Och det som nu Jonas Andersson försöker säga, det kommer inte heller att slå in. Ni hör aldrig någon sverigedemokrat prata om det här. Att arbetslösheten har sjunkit och socialbidragstagandet har sjunkit och statsskulden har sjunkit. Därför att för Sverigedemokraterna så handlar det alltid bara om att svartmåla och svartmåla Sverige. Jag påstår att det finns inget parti som talar så illa om Sverige som Sverigedemokraterna gör. Ni gläder er aldrig över några av våra framgångar. Det är till och med så att ni gärna deltar i högerkampanjer, internationella högerkampanjer emot Sverige. Vi har tagit kontroll över migrationen nu. Vi kommer inte att släppa den kontrollen. Det förslag som vi arbetar med nu kommer inte att innebära att vi på något sätt tappar den kontrollen. Tvärtom. Det lagförslag som vi arbetar med nu innebär att vi går över från permanent uppehållstillstånd som huvudregel till tillfällig uppehållstillstånd. Och sedan därefter, så efter 3 år, så kommer det att finnas möjlighet att ansöka om permanent uppehållstillstånd. Och om du kan försörja dig, om du kan svenska, om du har grundläggande kunskaper i hur det svenska samhället fungerar och att du inte har begått några allvarliga brott. Det innebär i sig att vi kommer att få den stramaste lagstiftningen på migrationspolitikens område som vi har haft på nästan 40 år. Det var i mitten på 80-talet som man gick över från tillfällig uppehållstillstånd till permanent uppehållstillstånd. Så man försöker sig tillbaka innan dit. Och även om man jämför det med andra EU-länder så innebär detta faktiskt också att vi kommer att ligga under EU-genomsnittet på viktiga parametrar som till exempel uppehållstillståndens längd. Det innebär att vi kommer med den nya lagstiftningen att ligga ungefär och till och med något under EU-genomsnittet. Det borgar för, fru talman, för att vi inte igen kommer att hamna i samma kris som vi tog Sverige ut ur för några år sedan. Jag var inte med om att ta Sverige ut ur flyktingkrisen för att därefter lägga förslag som skulle föra oss in i en ny kris. Det kan jag garantera både Jonas Andersson och alla andra som lyssnar på den här debatten. Tack, fru talman. Tack så mycket. Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack, fru talman, och tack migrationsministern för det här föga upplysande men väldigt fantasifulla svaret. Allt som fattas här nu är lite enhörningar och regnbågar. Men man blir inte speciellt mycket klokare av det, måste jag säga. Alla siffror som jag presenterade i mitt förra anförande, det är naturligtvis officiell statistik, så vem som helst kan ju kolla upp dem. Men låt mig i alla fall återgå till verkligheten och den här logiken som regeringen och Morgan Johansson har presenterat tidigare. Regeringen stöttar alltså Migrationskommitténs betänkande, trots att den innebär en slappare migrationslagstiftning än den tillfälliga lagen. Och konsekvensanalysen, den baseras då på att eftersom den fortfarande är tuffare än den gamla utlänningslagen före 2015, då spelar volymerna i övrigt ingen roll. Och sen så lägger regeringen fram ytterligare uppluckringar då man inte ansåg att migrationskommitténs förslag var tillräckligt slappt. Och konsekvensanalysen nu, det är att eftersom migrationskommitténs betänkande var tuffare än den gamla utlänningslagen, så spelar ytterligare ökade volymer inte heller någon roll. Och när EU släppte sitt nya förslag till migrationspakt så innehöll den också ett par punkter som gjorde att både vi inom Sverigedemokraterna och en del andra partier faktiskt höjde på ögonbrynen. Dels så skulle familjebegreppet utvidgas så att även vuxna syskon skulle kunna komma på anknytning. Och dels så skulle det vara avgörande var man har sina anhöriga när det ska bestämmas vilket EU-land som ska ansvara för asylprocessen. Plötsligt så skulle det alltså bli möjligt för en vuxen man att stå på gränsen till Grekland och söka asyl i Sverige för att hans storebror finns här. Regeringens konsekvensanalys av det här då?
Nej, den var icke-existerande. Det är alldeles för osäkert för att kunna dra några slutsatser om hur det skulle kunna påverka volymerna, menar man. Fru talman, konsekvensanalyser är ingen exakt vetenskap. Det vet alla. Det finns många faktorer som spelar in. Vissa mer osäkra än andra. Men det här får ju aldrig användas som en ursäkt för att inte göra det så grundligt som man kan. Vissa saker följer ju av rent logiskt tänkande. Och man behöver inte vara raketforskare för att dra vissa slutsatser. Fru talman, förra veckan så hade vi snöstorm i Skellefteå. Eftersom jag höll dörren stängd så snöade det inte in. Om jag däremot hade öppnat dörren på gränt, ursäkta, så behöver jag inte räkna det exakta antalet snöflingor som singlar in för att veta att det kommer att bli en snöhög på golvet. Och ju mer jag öppnar dörren, desto mer snö kommer jag att få på golvet. Och på det här sättet är det ju också med migrationspolitiken. Ju fler incitament det finns för att söka sig till just Sverige, desto större andel kommer att göra det. Ju mer öppen dörren är, desto fler kommer att komma. Så återigen så är frågan som migrationsministern gärna får svara på och utveckla. Hur mycket kommer den asylrelaterade invandringen att öka med regeringens förslag? Vad kommer det att kosta svenska skattebetalare? Hur kommer det att påverka det svenska pensionssystemet? Hur kommer det att påverka bostadsbristen? Var ska alla bo? Över 80% av befolkningen i Kista är av utländsk bakgrund. I Rosengård är ännu fler. Vad ska man integreras in i när alla svenskar har flyttat ut? Nära hälften av befolkningen i både Botkyrka och Södertälje är utrikesfödd. Hur ska skolorna fungera om det inte finns någon infödd svensk kvar i klassrummen? Hur ska vården fungera om alla behöver tolk för att prata med varandra? Var finns den här praktiska konsekvensanalysen? Tack. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Först av allt, människor är inte snöflingor. Människor är människor som lever och andas och som är en del av det svenska samhället. Det är faktiskt så. Och man kan inte bara föra debatten på ett sånt sätt. Sedan kriget i Syrien bröt ut 2011 så har Sverige tagit emot 180 000 människor och gett skydd åt dem. Jag måste säga att jag i grunden är väldigt stolt över det. Därför att det är 180 000 människor som annars mycket väl hade kunnat gå under i någon bombkrevad i Homs eller i Aleppo. Men för Jonas Andersson spelar det här ingen roll. Han struntar fullständigt i det. För Jonas Andersson finns det ingen som helst skyldighet eller plikt eller ansvar att överhuvudtaget hjälpa någon som behöver fly för någonting. Utan han betraktar det bara som snöflingor så där han måste omedelbart stänga dörren. Nej, så ser inte jag på det. Sen pratar Jonas Andersson om att arbetslösheten påverkas och pensionssystem påverkas och så. Ja, men ju bättre vi är på att få in människor i arbete, desto högre kommer också våra pensioner att bli. Och det är därför som jag i mitt interpellationssvar lyfter fram att under förra mandatperioden så nästan halverade vi den tiden som det tar för minst hälften av de nyanlända att komma i arbete. Alltså de kom in snabbare i arbete under förra mandatperioden än vad de gjorde under tidigare regeringar. Därför att vi hade ett så pass gott tryck i ekonomin, så pass hög tillväxt som vi hade. Och alla domedagsprofetier som Jonas Andersson då stod och pratade om, hur det skulle gå för Sverige, ingen av dem slog in. Inte när det gäller statsskulden, inte när det gäller arbetslösheten, inte när det gäller socialbidragstagandet heller. Ja, det är klart att det tar längre tid för nyanlända att komma in på arbetsmarknaden än vad det tar för oss som är födda i Sverige. Det tar tid att lära sig svenska. Man behöver ha de där kontakterna ofta på arbetsmarknaden som man då kan knyta så att man kan få jobb och så vidare. Det tar lite längre tid. Men glöm inte i den här situationen när vi just nu är uppe i en pandemi att 34% av våra läkare är födda i ett annat land. 39% av våra vårdbiträden är födda i ett annat land. 30% av våra undersköterskor är födda i ett annat land. Och ser vi på den totala arbetskraften så är det så att 20% av alla människor som vaknar varenda morgon och går till jobbet i Sverige är födda i ett annat land. Det är nästan 1 miljon människor som gör det. De här människorna pratar Jonas Andersson aldrig om. De som jobbar och sliter och går till jobbet varenda dag, det bidrar till det svenska samhället och till allas och till välståndet i vårt land. Utan för dem, då rycker bara Jonas Andersson på axlarna åt att de ska man inte räkna med.
En miljon människor födda i ett annat land är med och bygger upp den svenska välfärden. Det tycker jag att Jonas Andersson faktiskt ibland ska tänka på. Sen är det ju då så att nu pratar han om att nu blir det en slapp lagstiftning och så. Nej, det blir det inte. Det här blir alltså den stramaste lagstiftningen på nästan 40 år. Den är till och med stramare än EU-genomsnittet. Den kommer inte längre att medverka till att en större andel av asylsökande söker sig till Sverige. Och det säger ju också siffran. När jag tillträdde för 6 år sedan, då kom 12% av alla asylsökande som kom till EU, de kom till Sverige. Idag är det 3%, så också andelen har minskat. Men det är väl så att det spelar ingen roll vilket lagförslag som jag hade lagt till riksdagen, så skulle Sverigedemokraterna sagt på precis samma sätt. Inte förrän, det vill säga att den är för slapp, alltså inte förrän vi hermetiskt har stängt alla gränser och lämnat alla internationella organisationer och regelverk. Först då kanske Sverigedemokraterna är nöjda i den här delen, men annars inte. Tack för talman. Tack så mycket. Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för talman och tack Morgan Johansson för ytterligare ett fantasifullt svar. Jag tänker lämna alla de här osakliga påhoppen därhän faktiskt. Jag förstår att det är jobbigt när det kommer människor från verkligheten in i den här politikerbubblan där det trängs människor som aldrig haft ett riktigt jobb utanför politiken. Under tiden som Morgan Johansson har suttit i regering och sen i opposition och sen i regering igen så jobbar jag med flyktingar och migranter i 15 år på golvet. Det är där man lär sig hur lagar och förordningar fungerar i verkligheten. Hur samhället ser ut på riktigt. Det är där man får se konsekvenserna i praktiken av den politik som förs. Och jag förstår varför ministern helst undviker att tala om sakfrågan. Det kan inte vara lätt att försöka försvara en omöjlig position. Dels att vara stolt och nöjd över minskade nivåer och så samtidigt lägga förslag som utan tvekan kommer att öka nivåerna. Jag vet inte om ministern känner till begreppet dubbeltänk från en bok som heter 1984 av George Orwell. Om inte annat så kan det ju vara ett bra boktips. Jag trodde tidigare att det var en fiktiv roman. Jag har ju mer och mer börjat förstå att det är någon typ av dokumentär om Socialdemokraterna. Ministern har ju en vana av att använda sin sista replik till så kallat 2 minuters hat. Så att vi får väl se hur det går idag. Faktum är ju i alla fall att Morgan Johansson är den migrationsminister som har släppt in flest asylsökande och invandrare överhuvudtaget i Sveriges historia. Under de första åren i sin ministerroll lyfte han inte ett finger för att minska invandringen. Han var stolt över den och vägrade diskutera eventuella konsekvenser. De konsekvenser som sen gjorde att regeringen i ren panik under hotet om en systemkollaps gråtande tvingades vidta åtgärder för att minska söktrycket. Och nu vill Morgan Johansson öppna upp igen. Han är stolt över invandringen och vägrar diskutera konsekvenserna. Så cirkeln är väl kanske sluten då. Att lära sig av sina misstag, det verkar tyvärr inte finnas i den här regeringens vokabulär. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, i en andetag så pratar Jonas Andersson att jag har hoppat på honom och sen ägnar han sin sista replik här. Någonting som egentligen inte är mycket annat än just personliga påhopp. Men det får vi väl bortse ifrån, tycker jag, i det här läget ändå trots allt. Nu uttalar han sig igen om att utan tvekan kommer nivåerna att öka. Vad bygger han det på? Jag är inte på Migrationskommitténs betänkande i vart fall. Och den konsekvensanalys som finns där. Och inte heller på de verkliga effekterna. Så här har Jonas Andersson sagt år efter år sedan 2015, 16, 17, 18 att snart kommer antalet asylsökande att öka. Och varje gång har jag sagt, sitt ner, ta det lugnt, det kommer inte att bli så. Och varje gång så har jag fått rätt och Jonas Andersson har fått fel. Därför att vi har ju haft sedan 2016 kontroll över situationen. Och jag kan garantera Jonas Andersson att vi kommer inte att lägga fram några förslag som rubbar den kontrollen. Är jag då stolt över antalet människor som vi tog emot från kriget i Syrien? Ja, det är jag faktiskt. Och det står jag för. För jag vet att här har vi, som sagt, ungefär 180 000 människor sedan 2011. Män, kvinnor och barn som annars mycket väl hade fått gå under. De kom hit och bad om att få skydd och få ett ny start i livet. Och jag tycker faktiskt att det är en skyldighet också för oss att hjälpa dem som behöver hjälp i de här situationerna. För att om ingen hjälper dem, då kommer de ju faktiskt att gå under. Det står jag för. Det är en del av en socialdemokratisk solidaritetspolitik helt enkelt.
Sen måste varje land hantera sin migration på ett sådant sätt att landet klarar av situationen. Och det var precis därför som vi stramade åt 2015. Det var för vi sa att även om Sverige är bra, så bra är vi inte att vi klarar av att ta emot 10 000 i veckan. Det är helt omöjligt. Och då stramade vi åt och då fick vi då ner de nivåerna på hanterliga nivåer igen. Tack. Och tog kontroll. Och den kontrollen kommer vi att behålla. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledningen av interpellation 301, konsekvensanalyser i utlänningspolitiken, av Johan Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna.